Hallå och välkomna till ett nytt minigame skulle man kunna säga. Idag så spelar vi lite på Overcast Network. Det är en, ja, vad ska man kunna säga, en minigame-server med, vad heter det, lite mer åt PvP-hållet, för det finns olika varianter av PvP på den här banan eller på den här servern. Och vi går in direkt och spelar lite idag. Så här är en CTV, eller för er som kanske känner för förkortning, Capture the Wool. Wool. Ska vi se, vad hette den här mappen? Den hette Pixel Mix. Var har vi Crafting Table? Ingenstans, det måste vi göra ett, verkar det som. Så. Jo, men för er som inte känner igen det här konceptet så är det helt enkelt att man ska försöka ta sig över på andra sidan på sin motståndares bana och ta och hämta då den här monument item, eller ullen som är som ett monument item, eller hur man nu ska förklara det, som man sen ska ta tillbaka till sin egna sida. Okej. Och i en strid, aj. Och det gäller helt enkelt som sagt att skydda sig. Och eftersom ni ser att det är själv så har vi 1.9 som vi håller på med här. Och som på annars på minigame-videos så ska IP ligga i beskrivningen här. Inne på en server som heter oc.tc. Sen är det ju en sån här, vad heter det? Sån här, vad heter det? Kontinentskod i början. Jag vet inte riktigt varför servern har så, om det är någonting beroende på vart servern liksom är, var den liksom är huvudsatt eller vad det kan vara. Jag vet inte riktigt vad det beror. Så. Står här på skjutet, vi väntar. Som sagt, vi väntar ju på det perfekta tillfället att springa över. Så ja. Aj. Så ja. Så. Kom igen nu. Bam. Bling, bling. Jag känner att jag måste äta lite. Och där då. Och där var det någon som försökte ta sig över, men det gick inte så bra. Det blir ju lätt så här att det kanske kan bli lite så här att det kan bli lite mest att man håller på och väntar. Vissa sådana här matcher kan ju ta väldigt lång tid. Som sagt, det finns ju ett. Den har känts som att den har haft bättre dagar, för att det har varit, den känns som att den är inte riktigt lika mycket spel som inne på den som det var för länge sedan när jag och Skull spelade på den för länge sedan. Så det känns lite som att den har ju sett sina bästa dagar. Tyvärr skulle man väl kunna säga, för att jag tycker generellt är det en bra server. Så, och där ser vi någon som håller på att bygga en bro. Och folk som håller på och leker med instrument. Tror inte att du ska stanna där, jag tar dig. Så, den är nere. Just, jag är själv där framme så jag kan ju egentligen bara högerklicka. Dumt av mig. Tror inte att du ska smita över. Stanna där. Stanna. Stanna. Ah.
Vad finns där? Det fanns bara en Cheers. Det behöver jag inte. Så. Vi går fram till fronten igen och ser om det finns något som händer här. Hallå där. Så. Tror inte att du skulle kunna sida så lätt. Först där. Sen ber vi oss sakta in här. Här skulle jag såklart kunna behövt en sax. Det hade kunnat vara lite smartare. Så. Vi springer över till andra sidan. Skynda på. Skynda. Skynda, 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 skynda. Hopp, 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 hopp. Hopp, hopp. Så ja. Vi kom in här. Och sakerna som vi ska hämta. Här kan vi hämta lite extra saker för att komma in i ullrummet. Förutom att man får ullen. Så finns det lite extra suppleanger, en protection rustning. Och aha, det var visst den som hade ull från båda ställena, så de tänker så här att det är lika bra att om en av oss tar oss över så kan den ju kappa all ull. Ska vi se här, då är frågan bara hur. Om vi ska gå på en chansning. Vi håller den här. Så. Nej. Spring, spring. Spring, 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 spring. Kuta, jag håller i den här stjärnan för den ska ge mig en liten speedboost. Nej. Hopp, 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 hopp. Så, jag är över. Nej. Nej, klantigt. Fy, vilken miss. En riktig fail det där. Det var en av de största failsen någonsin. Ah, ja. Klantiga firren. Det var inte så kul det där. Nej, just sen. Den där hade man ju redan. Så. Och, nej, den fick jag två stycken såna. Ah, ja. Jag kunde ju ha fått ullkäpningar där till att förbättra mina stats på. Där var någon. Ja, där var den som tog sig över och placerade. Ja, men den är bra den här mappen. Tyvärr var det jag själv som total förstörde. Vi vann ändå, men dumma mig. Så går det ibland när man tänker för mycket, eller tänker för lite, när man är för stressad och inte tänker. Okej, vad är det nu vi har för mapp? Nu har vi en som heter Tenebrous. Jag vet inte riktigt var det kommer ifrån. Och vi kan se, vad finns det här? Det är en massa pilar som ligger i de där kisterna. Det verkar vara lite så här Halloween. Vad finns i de här kisterna? En bow med punch 1. En sån pilbåge. Men först ska vi gå och hugga lite järn. Okej, man har ingen arm överhuvudtaget. Nej, vad gör jag? Man blir så stressad av det här för att man vill vara snabb på det här. För det känns liksom varje sekund man lägger undan så får man ju liksom nästan bara sämre för... Vad heter det? Förutsättningar. Så. Då ska vi se. Jaha, så gick jag runt hela ett varv. Det var inte så smart. Där har vi ullrummen. Vad finns här då? I de här kisterna. Det finns massa kaktus och sand. Man vill bygga en fälla. Och jag är orange.
Aha, det är en. Håller på och hjälper till och bygger bron lite bredare. Så. Så man inte ramlar ut. Så, kom. Nej, jag kan ju då. Så, ta bort den. Aj, sluta skjuta på mig. Nej, fel. Bam. Aj. Varför skjuter alla på mig? Här var det massa block som bara var utplacerade. Vi tar en sån där punch-pilbåge. Där tog den slut. Jag vet inte riktigt vad den skulle fylla för funktion. Jag tar liksom punch 1. Jag följer efter det. Ah. Stanna. Gröning. Stanna. Du har beträder obehöriga ägare till ej tillträde. Så ja. Fick dig. Oj då. Vänta, vad hette det spel? Hette det Yoshi? Den det? Aha. Nej, Yankee var det väl hette den hette. Tänkte på det lille. Så. Där är det någon som håller på och bygger en bro. Så. Där ramlar den ner. Nej, det är en grön. Han kommer nog dock att hinna smita in i urrummet. Jajamän, det han. Han det. Där var det så ram. Nej! Nej, ah! Så ja, tog dig. Hoppa ner. Vänta, jag funderar på vad jag började. Här är den ju. Så. Vi, bort med dig. Sten, halvsten, block. Så, perfekt. Så, då kan vi ta deras bro över. Försöker igen. Hoppa över. Spring. Spring. Kuta. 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 Och här var det spindelväv. Loss. Spring. Jag är inne. Jag har guldäpplen. Och jag har tagit lime wool. Där fanns det ingenting. Ska vi se, vad finns här uppe då? Bättre diamantbyxor och en punch power pilbåge. Sådär. Och det var någon som placerade blue wool. För, ja, det var för deras lag. Det var inte så kul. Aha, där var det någon sådär som placerade för den andra. Och vi förlorade. Den får en 4 den här också. Den var inte tråkig så. Nej, det får den inte. Vi kör vidare. Nästa mapp heter Outback. Då kör vi. Så får vi se. Hur ser den här mappen ut då? Vad finns i de här kistorna? För det är bra att man kollar ifall. En Power 1-pilbåge och lite extra pilar. Det känns så som att det finns. Vad heter det?
Och det finns ju bara ett där. Och då känns det som att det finns liksom, man har... Vad har man för pivot från början? Man har Infinity. Defense mark på. Då springer vi bara för att försöka få en sån där. Skynda. Det är liksom, man måste verkligen kuta om man bara ska få den. Det gäller bara att det inte är någon som bara precis står precis bakom mig. Det verkar inte göra. Perfekt, då tar jag den. Och får en lite bättre pilbåge. Så. Power 1 istället för bara Infinity som ju bara inte ger någonting förutom att det inte kostar pilar. Ja, där nere hade vi järn. Okej. Okay. Ja, det var bra att jag sprang direkt för den. Så får vi crafta lite rustning. Har inte dött något förutom den där otroligt klantiga rundan när jag... Ja, så här har man då är med Featherfall 2, okej. Okay. Bra. Så. Ta bort. Vi springer hit. Så. Skjut. Bam. Aha. Bam. Ingen av dem i princip som har armor. Men det är bara skönt här för de tar ju mindre, tar ju kortare tid om man, innan de skulle behöva dö. För de har inte riktigt lika mycket skydd. Så. Tittar ni fram, då kommer. Det är bara, nej just det, jag har ju liksom, eftersom jag har inte begränsat med pilar på. Det är också när jag måste tänka på, eftersom jag har ju bara ett visst antal pilar. Jag gör så att jag ser hur många pilar jag har. För att... Sen måste jag ju ha använda Infinity-pilbågen. Så. Ner med dig. Aj. Pling, pling. Det bara plingar hela tiden. Spring över hit. Jag tror inte det. Jag hade koll på dig. Jag förstod vad du tänkte göra. Nej! Usch. Det var nära, jag trodde att du skulle dö där. Du sitter fast i vatten. Nu har jag 15 kvar. Aj, jag kör vi Infinity pilbåge nu i alla fall. Aj! Ja, det är för någon som bara skjuter pilar på bara mig. Där uppe är det någon som håller på. Bling, bling. Bling. Så ja. Rädda ut den. Så. Oho. Slut på block. Klöj. Nej! Typiskt, jag satt fast. Det var inget roligt. Who died? Respawn! Så, nu behöver jag inte fundera på det här med pilar eftersom då har jag bara en Infinity pilbåg. Så. Nej, just det, det är egentligen så. Nej! Ja, just det, jag behöver ändå inga skor. Däremot så glömde jag fixa en sköld. För det är något som också har påverkat på ett sätt. Jag vet inte om det är bättre eller sämre. Jag kan ju tycka på ett sätt så är det skönare att den här skölden har kommit in. För det gör ju att... Stanna.
Nej, ah, tappa sprint. Så, bög. Kontroll, kontroll, håll in kontroll, sprintknapp, så. Okej, vart ska vi nu då? Vi springer framåt. Yes, jag fick killen. Kill, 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 kill. Stanna. Stopp. Så stanna. Så. Du gjorde fel där att försöka hoppa ner. Nej, han har ull. Han har ull och han är på väg. Han har ull och han är på sin sida. Laga, laga, laga. Laga, laga, laga. Bam. Yes. Ja, vi har en gud som också är på väg på andra sidan. Ja, de var bara, ja, den kanske bara hade en ull att placea. Okej. Så. Tror inte du kan hålla på och hoppa omkring så där. Där har vi. Så ja. Nu är frågan vilken ull vi ska vi behöver komma till. Vi rushar, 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 rushar. Spring, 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 spring. Och där var det massa lila i vänder. Det känns så att nej, där jag är inte riktigt så optimistisk. Det känns att det är bättre att försöka. Och ursäkta för att om det blev väldigt hutskad. Så. Så, där ja. Vi springer över till den här sidan. För det känns så här känns det på något sätt mer tryggt. Vi gör så att vi breddar även den här sidan. Jag är liksom lite builder. Liksom försöker upp det här stället. Så. Då tar jag till guldet också. Hörru du, den där lilla, han borde inte ha mycket hälsa kvar, tänker jag. Efter att han har, vad jag har sett. Nej. Alltså han har. Stanna då. Alla vill ha liksom hans utrustning. Yes, jag fick. Där har jag lite tur. Och swiftness potion. Tackar, tackar. Swiftness potion, men jag har ju nästan inget sånt kvar. Jag tar och äta en massa guldäpplen, för nu behöver jag inte hålla på att äta köttet. Men jag ser att jag har inte så mycket byggblock kvar. Där är det en massa ull. Och det är då, för man får inte de här träblocken när man slår sönder dem. Nej! Ah!
Det gick inte. Nåja. Efter det så det passar väl rätt så bra faktiskt att vi får faktiskt ha avsluta här. Och vi får synas i, vad heter det, nästa avsnitt faktiskt. Att, för jag vet inte riktigt, det är svårt med de här matcherna, man vet ju liksom aldrig riktigt hur lång tid de här, nej, det är inte så. Man vet inte hur lång tid de här matcherna tar. Vi står inte faktiskt i crosset, vi bara står där. Vad vet jag liksom inte det här. De kan, det finns sådana mappar som har hållit på i flera en timme och ännu längre. Men vi säger tack för att ni har tittat. Och så får ni jättegärna tumma upp den här videon och prenumerera. Så syns vi i nästa avsnitt. Hej!